med rädsla, där man skapar problem för att leda dem i en riktning av kontroll. Och är man inte tillräckligt nyfiken, är man lat, är man en människa som bara bryr sig om hur det känns i stunden kortsiktigt och inte tänker långsiktigt, då sitter man till slut i en bur. Och vi kan inte sitta i burar, gott folk. Vi kan inte göra det. Vi är fria människor. Vi är födda fria. Och om inte vi agerar snart, så finns det ingen frihet kvar. Förstår ni det? Makers black practice spitting these rhymes, ain't nothing changed. Politicians still spitting their lies, committing crimes against humanity. They manipulate minds, they're about their business. I don't need any proof how ignorance can be without GMO foods. Have you noticed cancer seems to be on the rise?